Så, då har klockan slagit 10 och jag vill hälsa alla varmt välkomna till dagens seminarie. Ny planeringshorisont, spaningar och möjligheter från nya inriktningsplaneringen och dess betydelse för Västsverige. Ett väldigt spännande tema som jag ser fram emot att få vara med och moderera här. Ulrika Bokeberg heter jag, jobbar på Västra Götalandsregionen som kollektivtrafik- och infrastrukturchef. Och med mig för dagens seminarium har jag en väldigt kunnig och spännande panel som består av Kristina Jonäng som är regionråd på Västra Götalandsregionen med ansvar för infrastrukturfrågor. Och så har vi Jonas Eliasson som är måldirektör för tillgänglighet inom Trafikverket. Och så har vi Bo Lennart Nelldal som är professor emeritus från KTH och Max Falk infrastruktur på Västra Götalandsregionen. Så där har ni de spännande talarna som ni kommer få lyssna på här under dagen. Och jag tänkte börja med bara några praktikaliteter här då. Hur upplägget ser ut. Vi har våra talare som kommer att ha sina presentationer en och en. Och i anslutning till varje presentation så finns det möjlighet att ställa någon kort fråga. Men vi har sen mer tid i slutet på seminariet där det finns möjlighet att ha lite mer av diskussion och frågestund. Så vet ni att det liksom återkommer möjligheter kring det. Det kommer också bli en kort bensträckare efter Bo Lennart Nelldals presentation så att man har möjlighet att sträcka lite på benen. Det brukar vara nödvändigt när man sitter i många sådana här digitala möten. Som ni också såg när ni loggade in så spelas det här in och det betyder att det också går att se i efterhand. Så känner ni till det. Sen är det när ni vill ställa frågor då så är det här ett sån form där man får skriva i chatten så att det går inte att räcka upp handen och tala och så utan jag försöker fördela ut frågorna utifrån vad ni skriver i chatten så använd den. Så får vi också spännande interaktion här under mötets gång. Det var nog det som jag skulle säga om praktikaliteterna. Så då inleder vi den här dagens tema. Vi är ju igång med en revidering av infrastrukturplanerna, de långsiktiga infrastrukturplanerna som ju omfattar väldigt många miljarder när man ställer dem i relation till mycket. Men nu ska vi ställa dem i relation till sig själva och då ska vi se om vi kan lära oss lite mer kring detta. Och där har ju Trafikverket släppt sitt inriktningsunderlag här sista oktober. Och nu vill vi få lite västsvenskt perspektiv på det underlaget och ta till oss lite mer av det. Så utifrån det vill jag hälsa Kristina varmt välkommen att inleda. Tack så mycket och tack för det här initiativet att arrangera ett sånt här seminarium om viktiga frågor för Västsverige. Jag tänkte jag gör en liten inåkning kring hur läget ligger till i Västsverige i stort och såklart nämner en del saker kring infrastruktur men ni har ju också, vi har ju också hjälp under dagen här av Max Falk och våra kollegor från Trafikverket om mera detaljer kring åtgärdsplanering och inriktningsunderlagen här då. Det har ju varit ett väldigt dramatiskt år för oss alla i hela världen, också här i Västsverige. Vi är beroende av turism och handel och det vet vi ju redan hur dramatiskt det har varit för många i näringslivet och för var och en av oss också att vi har inte kunnat gå på restaurang och inte boka hotell och inte åka ut och resa och inte handla och inte bete oss i välfärdssamhället så som vi är vana vid. Samtidigt så har Västsverige i grunden en väldigt stark ekonomi. Och den bilden ni ser nu är lite siffror på hur näringslivet har satsat på forskning och utveckling de senaste åren. Och det är en oerhört stark ekonomi som också i ett internationellt perspektiv står sig väldigt väl. Vi vet ju inte när det nya normala kommer, men som sagt i grunden har vi en väldigt stark ekonomi och som ni ser så har den ökat ganska kraftigt om man tittar tillbaka här
På 2007 så låg forsknings- och utvecklingsinvesteringarna i Västsverige betydligt lägre än idag. Och det har ju att göra med att vi har en stor och stark industri som har många egna forskningsresurser. Det är Volvo, det är AstraZeneca, det är starka kemiindustrin, det är flygindustri med mera, med mera. Och det var väl lite grann, när man ska ta en liten tillbakablick, så var det ju väldigt många av de här starka musklerna i Västsverige som var orsaken till att vi en gång bildade Västra Götalandsregionen. Vi såg att det fanns stora eftersatta behov på infrastruktur. Vi såg att vi hade otidsenliga landstingsgränser och länsgränser som egentligen försvårade för oss att fullt ut ta tillvara den här starka ekonomin och den här kraftfulla näringslivet som finns och fanns här. Och därför så var vi ju många som var glada när vi äntligen kunde bilda Västra Götalandsregionen, och första åren var det på försök. Men 2010 så blev vi formellt en region med ett eget regionalt utvecklingsansvar permanent. Och det var också 2010 som ju beskeden och besluten kom om Västsvenska paketet. Så det är klart att det var en väldigt viktig milstolpe för oss, och nu när vi ser oss omkring i Göteborg och på andra platser så ser vi ju att det händer saker, och jag tror att det hade varit svårt att komma så här långt om vi fortfarande haft Bohuslandstinget och Älvsborgslandstinget och Skaraborgslandstinget och att Göteborgs kommun hade haft hand om de regionala frågorna inne i staden. Det hade varit en väldigt splittrad politisk organisation. Nu har vi en region med förtroendevalda som har fått ett starkt mandat att driva västsvenska frågor. Och ja, man kan ju ta en sån sak som att vi till exempel hade stor möjlighet att vara med och medfinansiera Västsvenska paketet, och att vi också har haft och har haft möjlighet att medfinansiera andra stora infrastrukturprojekt under resans gång. Och visa omvärlden att det är inte bara så att vi åker till huvudstaden och tigger och ber om nya resurser till vägar och järnvägar och cyklar och bredband och annat, utan vi lägger också upp en ganska stor andel medfinansiering. I den stunden när vi fattade beslut om Västsvenska paketet de närmaste åren där efter finanskrisen, så var ekonomin så stark att den medfinansieringen som vi la från Västra Götaland på knappt 1 miljard kronor, det kunde vi betala på ett år. Vi hade alltså ett överskott ett enda år som motsvarade den medfinansieringen som vi la in i Västsvenska paketet. Och det är lite grann så vi jobbar med, inte bara med infrastruktur utan i väldigt hög utsträckning med industrin, med kommunerna, med akademin, och försöker att hitta intressanta stora samarbeten. Och där vi också är beredda från Västra Götalandsregionen att lägga in en hel del egna medel. Att vi kan lägga egna medel gör också att vi kommer åt en större andel av EU-finansiering. Vi kan vara med i Horizon, alltså EUs forskningsprogram, i högre utsträckning. Och vi kan också, tack vare att vi har en stark ekonomi och egna resurser, så kan vi bjuda in till intressanta samarbeten. Vi jobbar väldigt mycket med att hålla samman de 49 kommunerna när det gäller infrastruktur, men också hur vi jobbar med näringslivsutveckling och andra viktiga utvecklingsfrågor i regionen. Vi har väldigt mycket viktiga samarbeten med våra universitet och högskolor. Försöker se till att Trollhättan, Göteborg och Borås och Skövde, att de 4 orterna kan vara starka motorer för att främja samarbete mellan offentligt och privat och den akademiska världen. Och på det sättet främja nya idéer, utveckla affärsmodeller, ta tillvara investerare som vill komma i kontakt med viktiga frågor hos oss. Och på det sättet spela med i, som ni ser då, närmare 40 miljarder kronor som näringslivet själv lägger in. Och säga att de pengarna som Västra Götalandsregionen lägger för egen del ska spela med i detta och utveckla.
Vi har också varit väldigt tydliga med nu under pandemin, när det finns tendenser till att ha tillgång till ännu mer resurser, att vi måste se till att nu använda den här perioden som är dramatisk och som innebär stora svårigheter för oss, att använda den här perioden till att verkligen ställa om. Vi står inför en väldigt viktig utmaning när det gäller elektrifiering. Både offentliga och privata sektorn behöver digitalisera sig. Vi ser att industrin behöver gå över till robotisering. Vi ser att industrin också skriker efter arbetskraft och behöver ha en mycket tajtare dialog med lärosäten och andra utbildningsanordnare för att faktiskt se till att vi har en arbetskraft som kan matcha de behoven vi har. Så att vi ställer väldigt höga krav på att de medlen vi lägger in ska spela med i en omställning. De ska inte bara i största allmänhet hjälpa näringslivet eller forskningen eller infrastrukturen, utan vi vill åstadkomma ökad digitalisering, elektrifiering, robotisering och också vara med och se till att utbildningssystemet kan matchas lite tydligare mot näringslivets behov. Så det är en liten bakgrund till och argumentering till varför det är så viktigt nu att Västsverige har Västsvenska paketet, men också att vi kan fortsätta och få fram nya resurser till infrastruktur som möter den starka ekonomin som vi har. Och jag ser väldigt mycket fram emot den här dagen, hur vi både kan fördjupa oss kring en nationell infrastrukturplan och kanske också beröra en del av det som är regional plan framöver. Så att jag tror, Ulrika, att jag stannar där. Om det finns några frågor så kan jag ta någon kort nu, annars så gissar jag att det kommer bli tid till det senare under seminariet här. Så tack så länge. Stort tack Kristina, bra att få ett sammanhang att när vi ska prata om det som är i infrastrukturen, vad den spelar för roll i samhället. Så det var en jättebra inordning, tack så mycket. Och med det så ser jag inga frågor i chatten, utan då håller ni på dem, så kommer Kristina tillbaka i panelen sen. Det finns möjlighet att diskutera och ställa mer frågor. Och så lämnar jag över ordet till Jonas Eliasson för att faktiskt presentera det här inriktningsunderlaget som Trafikverket har kommit ut med nu och som är en viktig grund för dagens diskussion. Välkommen Jonas. Tackar. Då ska jag se till att kunna dela min skärm här också. Så där, om nu allting funkar ska ni se en vackert röd trafikverkslogga här. Så där, jag heter alltså Jonas Eliasson och jag är något som heter måldirektör för tillgänglighet på Trafikverket. Vi har 3 stycken måldirektörer, en för trafiksäkerhet, en för miljö och hälsa och så jag som sysslar med transportsystemets funktion, alltså som tillgänglighetsskapare. Och jag är en av dem som har varit med och hållit ihop inriktningsunderlaget, men det är ju ett enormt lagarbete. Det är väldigt mycket människor som varit med om det här och det jag kommer kunna presentera idag, det är liksom bara det känns som att jag har osthyvlat av några av de viktigaste sakerna. Men alltså vi pratar om ett underlag på uppåt 1000 sidor eller så som avhandlar väldigt många olika saker. Kompetensförsörjning, klimatfrågor, steg 1 och 2-åtgärder, samarbetet mellan statlig och kommunal och regional nivå. Vad ska jag med? Olika typer av underhåll, trafikprognoser, hur mycket saker som helst. Men då ska jag bara prata om några stycken huvudbudskap. Och för att veta om det liksom var vi är här så är det så här att det vi har gjort nu, det är ett som kallas för inriktningsunderlag. Det är då grunden för regeringens infrastrukturproposition som planeras komma någon gång i vår. Den i sin tur då ger att vi sen så småningom kan göra en revidering av nationella planen med sikte på att den ska pågå mellan 2022 och 2033. Så det är först när man kommer till nationella planen och länsplanerna som man egentligen börjar prata om konkreta investeringar. Det vi gör nu det är att liksom dra upp de långa riktlinjerna och inte minst viktigt, det är kanske ett av huvudnumren, försöka gå igenom hur mycket pengar det är som egentligen finns tillgängligt och hur mycket som behövs på olika områden. Och så småningom så kommer då genomförandeplaner, verksamhetsplaner och så vidare. Tidplanen ser ut ungefär så här. Det här går nu ut på extern remiss till ungefär 200 remissinstanser och det är departementet, alltså regeringen, som skickar ut det här. Och sen har man på sig till slut på januari 2021 att svara. Och sen så, som sagt så är
så tror vi då att det kommer en infrastrukturproposition under våren någon gång och troligen ett direktiv till en åtgärdsplanering, alltså en revidering av nationella planen under våren 2021. Och då ska det kunna komma en åtgärdsplanering, ska jag bara dölja en sak så jag ser själv, någon gång under hösten 21 och sen då nästa vår, alltså 2022, så kan man tänka sig att det kan bli beslut om en ny reviderad nationell plan. Utgångspunkterna är att vi skulle titta på 2 stycken planperioder, nämligen 2022 och 2033 och sen så en utblick också till 2037. Och vi presenterar bägge de här 2 perioderna, men vi rekommenderar att man går på den kortare perioden därför att vi tycker att man vinner inte så mycket helt enkelt på att förlänga planperioden till 2037 och man tappar en del handlingsfrihet och man binder upp så mycket pengar så väldigt långt fram i tiden. Och då har vi förslag som utgår från den nuvarande anslagsnivån som är 622,5 miljard över 12 år och dessutom inriktningar på plus och minus 20%, plus en del sidointäkter, banavgifter och trängselskatter och annat. Klimatmålet är en central utgångspunkt och vi har också gjort en specifik analys som jag kommer säga lite grann om, men den är väldigt lång och ganska komplicerad på sitt sätt av vilka styrmedel och åtgärder som man kan vidta för att hållbart och kostnadseffektivt nå klimatmålet och fyrstegsprincipen är vägledande. Sammanfattning då av huvudresultaten, huvudslutsatserna i det vi säger, den ser ut så här. Till att börja med så är det så att växande befolkning och ekonomi, den driver på transportefterfrågan. Man vet förstås inte vad som kommer hända i framtiden med trafikarbete och sånt där, men en rimlig bedömning är att det kommer handla om att persontransportarbetet ökar någonstans mellan 25% och 30% och att godstransporterna ökar ännu mer än så. Vi vet inte riktigt vad som händer med teknikutveckling och om pandemin kommer få effekter på det här, men och det här prognoser är en av mina liksom specialintressen men jag försöker nu avhålla mig från att säga så mycket om det här, för poängen är egentligen det här att de slutsatser och rekommendationer vi ger i inriktningsunderlaget, de är robusta för de osäkerheter som förstås finns kring trafikutvecklingen. Det vi säger det är liksom vi tror att det här är kloka inriktningar egentligen oberoende av den här osäkerheten som trots allt finns. Sen går vi in i mycket mer detalj i underlaget precis som vad vi tror vad som gäller i olika trafikslag och olika delar av landet. Sånt där. Klimatmålen kan man nå och vi analyserar hur man kan göra det här på ett kostnadseffektivt sätt, alltså samhällsekonomisk kostnadseffektivitet. Och det är inte lätt, men det går. Men det kommer krävas omfattande elektrifiering, mycket snabb takt och dessutom så kommer man kräva mera biodrivmedel än idag, väsentligt mera än idag, i synnerhet för att kunna nå 2030-målet. Och man behöver också höja bränslepriserna. För att kunna elektrifiera så snabbt så behöver man en väldigt snabb och dedikerad utbyggnad av laddinfrastruktur och den behöver starta nu. Biodrivmedel så är frågeställningen där eller utmaningen handlar om hur man ska kunna producera tillräckligt mycket biodrivmedel tillräckligt snabbt. Och det här behöver man ha ett strategiskt ansvar på. Det här är ingenting som transportsektorn ensamt kan lösa utan här behöver man tänka i ett väldigt stort sammanhang över hela samhällssektorn och dessutom i ett globalt perspektiv. Och sen så gör vi också en kort fördelningspolitisk analys av vad de högre bränslepriserna kommer få för effekter. Sen räknar vi också på vad man kan åstadkomma med förbättrade alternativ till vägtrafik. Och där är det i korthet så att det här kan ju skapa väldigt stora nyttor. Om man till exempel satsar på förbättrad kollektivtrafik, förbättrad järnvägstrafik, förbättrade cykelmöjligheter, förtätade stadsmiljöer så kan det i sig skapa väldigt stora samhällsvärden, till exempel eller framför allt i form av ökad tillgänglighet. Och många andra kvaliteter också. Men det här bidrar bara i ett blygsam utsträckning till att minska transportsektorns klimatutsläpp. Jag ska gå in på några exempel på vilka storleksordningar det handlar om. Så att den här typen av förbättrade alternativ till vägtrafik, de kan som sagt vara väldigt värdefulla på många andra sätt. Men tyvärr kan vi inte tro att det här kan så att säga rädda oss från att vidta de här mera ibland kanske dyrbara eller svårsmälta åtgärderna som handlar om att elektrifiera snabbt, att använda mera biodrivmedel och att höja bränslepriserna. Underhållsbehoven, och det här är kanske en av de viktigaste poängerna egentligen som vi framför till regeringen. De ökar både på väg och järnväg och det beror på 2 saker kan man säga. Det ena det är att det redan i gällande plan inte finns så mycket pengar
till underhåll på väg och järnväg som vi angav förra gången, det vill säga för 4 år sedan eller drygt 4 år sedan. Men det är också så att underhållsbehoven är nu ännu större än vad de var för 4 år sedan. Och det beror på flera stycken olika saker. Det beror dels på att vi har en åldrande infrastruktur, grejerna blir äldre och äldre. Det är också så att en allt större del av anläggningsmassan är tekniskt komplicerad. Ni ser en bild där på en tunnel med fläktar och grejer i taket. Och en väldigt stor del av vår infrastruktur är tekniskt komplicerad helt enkelt. Och det kräver mycket pengar både i löpande underhåll och drift och också att reinvesteringarna när de kommer behövs dyrare eller blir dyrare. Gör man inte det här så får det allvarliga konsekvenser. Det är dels så att det här påverkar möjligheten att köra trafik, både väg och kanske i synnerhet järnvägstrafik, med försämrad bärighet, längre restider, sämre restider och sånt där. Det är också så att det är en kapitalförstöring. Alltså om man inte underhåller i tid, det lönar sig liksom rent ekonomiskt att underhålla i tid, snarare än att behöva göra väldigt dyra reinvesteringar längre fram i tiden när vägkroppar och banvallar och tekniska system och sånt där bryts ner på allvar. Och det lönar sig helt enkelt både samhällsekonomiskt men också i rena monetära termer att underhålla saker i tid. Det är helt enkelt mest effektivt att först vårda det vi har. Och då är det så att det som verkligen spelar roll för tillgängligheten i Sverige, det är hur vi förvaltar och använder och utnyttjar den infrastruktur som vi redan har. Även om vi kan prata om stora nya infrastrukturinvesteringar och de kan vara väldigt viktiga och skapa stora värden, men så är det här ändå marginella tillskott till den stora anläggningsmassa som redan finns. Och därför så är det liksom det allra mest avgörande som sagt, det är hur vi utnyttjar och även hur vi förvaltar den. Och det andra har jag sagt, det lönar sig både genom att infrastrukturen levererar en tjänst av högre kvalitet kan man säga, där man undviker hastighetsnedsättningar och bärighetsproblem till exempel. Men det är också så som sagt att det blir väldigt dyrt att inte underhålla saker. Och då är det så att den ekonomiska planeringsramen, alltså att om vi utgår från de här 622 miljarderna som är dagens planeringsram, då är det hårda bandage. Det är hårda prioriteringar som gäller. De här pengarna kommer inte att räcka till allting som redan nu ligger i plan. Jag kommer gå in mer i detalj på det alldeles snart. Det kommer inte finnas in utrymme för nya investeringar i förhållande till den gällande nationella planen, utom i ett visst specialfall som jag kommer att gå in på. Men då behöver man stryka ner en hel del annat eller lägga det utanför plan och dessutom höja planramen. Annars så kommer inte pengarna räcka helt enkelt. Vi rekommenderar att man lägger finansieringen och genomförandet av de nya stambanorna utanför den nationella planen. Och det beror på 2 saker egentligen. Det ena är att om man inte gör det så behöver man stryka en stor mängd andra väldigt angelägna investeringar, i synnerhet i järnvägssektorn. För att det ryms helt enkelt inte. Vi har inte pengar till att både kunna bygga det här och dessutom genomföra de här investeringarna. Det andra saken är att de här stambaneetapperna som nu ligger i plan, alltså, ja, det vet ni säkert som lyssnar på det här, men det är alltså 3 stycken delar av de nya stambanorna som redan nu ligger i den befintliga planen. Med olika långt gånget kan man säga. Det är Ostlänken som går från Stockholm till Linköping, det är Göteborg-Borås och det är Lund-Hässleholm. Och de här projekten, de är så stora så att när de flyttar sig lite grann framåt i tid beroende på, alltså framåt eller bakåt i tiden beroende på hur framdriften i projekten går, så knuffar det ut väldigt mycket annat ur våran finansieringsplan. Därför att vi har ju ett årligt anslag som vi måste hålla oss innanför. Och är det då så att ett projekt jobbar på snabbare än vad man trodde, då plötsligt så får vi liksom ont om pengar. Vi har inte mer anslag, då måste vi stoppa andra projekt. Så att de är liksom som stora, det är väldigt svårt att hantera detta inom ett årligt anslag och därför skulle det vara bättre att liksom lyfta den här finansieringen utanför Trafikverkets normala årliga anslag. För annars så blir vår ekonomiska planering väldigt knepig helt enkelt. Det är också så att det här möjliggör en effektivare framdrift. Alltså det är billigare helt enkelt och mer produktivt att bygga saker i ganska snabb takt och inte behöva vänta på till exempel att nästa års årliga anslag frigörs om man får slut på pengar mitt under ett budgetår. Någonting kort då om klimatmålen och det här får bli kort.
Frågeställningen är ungefär så här. I direktivet, och det här hade vi redan antagit, men i direktivet står det också att Trafikverkets trafikprognoser ska inkludera åtgärder som gör att klimatmålen nås på ett kostnadseffektivt och hållbart sätt och med beaktande av andra transportpolitiska mål. Och då har vi gjort så att i förutsättningarna för vår basprognos som publicerades tidigare i sommaren 2020 så når man klimatmålen för 2030 och för 2045 genom att man antar att man har ett högre bränslepris, att elektrifieringen skyndas på och att man använder mera biodrivmedel än idag. Och frågan är om de här förutsättningarna har valts av oss på ett kostnadseffektivt och hållbart sätt. Och då kommer det sen i inriktningsunderlaget en ganska lång och detaljerad analys av om det är så. Och resultaten ska snart sammanfatta. Jag ska bara säga lite mer detaljer om vad det är. Vi antar att man kan få upp elektrifieringen av personbilar så pass så att ungefär 60% av de nya personbilarna som säljs 2030 är laddbara. Huvuddelen av dem är också batteridrivna, men en del är hybrider. Medan 2040 så är den laddbara andelen i personbilsnyförsäljningen 90%. Vi antar också en viss elektrifiering av lastbilar. Det är faktiskt så att den verkar gå snabbare än vad vi trodde för ungefär ett år sedan när vi gjorde de här antagandena. Men det påverkar inte resultaten jättemycket, men där har man verkligen skäl att vara optimistisk. Och sen så antar vi också att bränslebilarnas effektivisering fortsätter ungefär som trenden fram till 2030. Vi antar, då kan man räkna ut att man behöver helt enkelt ungefär 70% mera biodrivmedel till transportsektorn än vad vi använder idag 2030. Men däremot 2040 behövs inte lika mycket längre och det beror på att elektrifieringen då har hunnit längre. Tillsammans med detta så antar vi också att man dubblerar ungefär bränslepriset fram till 2040 och det här minskar den bränsledrivna trafiken. Och den här dubbleringen av bränslepriset den är av två skäl. Dels antar vi höjda bränsleskatter och dels så antar vi att reduktionsplikten höjs kraftigt. Och eftersom att biodrivmedel är dyrare än fossila drivmedel så drar det också upp bränslepriserna. Och det här betyder att alla de här tre benen som man ibland kallar dem för, elektrifiering, biodrivmedel och minskad trafik, de bidrar till att uppnå klimatmålet, men frågan om proportionerna är lagom. Och ett sätt att svara på det är att titta på de samhällsekonomiska marginalkostnaderna för var och en av benen. Alltså i optimum så ska de här vara lika stora. Det här är alltså den högraste kolumnen här. Där står det samhällelig marginalkostnad 2040. Om det är så att ett av benen kostar mer så lönar det sig att säga, då kan man skruva ner den ratten så att säga för att istället kunna skruva upp de andra mera. Och då ser man här att elektrifiering och minskat bränsletrafikarbete, de har ungefär samma samhälleliga marginalkostnad. Någonstans runt 10 kronor kilot kan vi säga i runda slängar per minskat kilo koldioxid. Det här kan man för övrigt säga, det är ganska höga värden. Alltså EUs utsläppshandel till exempel räknar med, just nu så är ett kilo koldioxid värt ungefär 20-25 öre. Alltså, så det här är ungefär 50 gånger så höga värden. Så eftersom att vi är nere på så låga nivåer i den svenska transportsektorn ett decennium eller framåt så är det ganska dyrt att komma ner den sista biten. Liksom, och därför blir det så här höga värden. Biodrivmedel däremot, det är billigare. Alltså tittar vi framåt 2040 så har de en marginalkostnad på någonstans mellan 1,50 och kanske uppåt 3 högt räknat kronor per kilo koldioxid. Så egentligen så borde man använda mera då enligt den här teorin. Liksom. Haken är bara utbudet av biodrivmedel. Därför att som sagt 2040 då använder vi ungefär lika mycket som idag och det kanske det skulle kunna gå att ordna kanske. Men 2030 är det lite mer problem. Då använder vi vi skulle behöva använda för att nå vårt 2030-mål, behöver vi använda 70% mera biodrivmedel och det är en hel del. Och då har vi också gjort en analys som visar vad som händer om vi lägger på en hypotetisk restriktion där vi bara använder lika mycket biodrivmedel som idag. Och då ser utsläppskurvan ut så här. Då når man inte 2030-målet på grund av det här att man har en restriktion av biodrivmedel. Men däremot så når man 2030-målet 2035 och det är i och för sig ganska bra, men det är inte så snabbt som vi ska göra. Men att minska trafiken så mycket som skulle krävas för att nå 2030-målet i tid med den här restriktionen, det är kort uttryckt nästan omöjligt. Alltså det skulle krävas väldigt, väldigt mycket högre bränslepriser. Någonstans runt 50 eller kanske till och med 60 kronor liten. Och det tror vi inte alltså det skulle ha väldigt negativa andra konsekvenser helt enkelt. Sen har vi med förbättrade alternativ och det här
sa jag delvis redan att vi kan inte tro att förbättrade alternativ till vägtransporter kommer att kunna rädda oss och att det lämnar ett väsentligt bidrag till att uppnå klimatmålen. Och det beror på det beror på två saker man säger. Dels är vägtrafikvolymerna väldigt mycket större än vad de andra trafikslagens volymer är. Så att även en stor ökning av ett annat trafikslag motsvarar en liten relativ minskning av vägtrafikvolymen. Och det andra skälet är att substitutionseffekter, alltså överflyttningseffekterna mellan trafikslagen oftast är väldigt små. I alla fall på det stora hela. Det är klart att i lokala sammanhang så behöver det inte vara så, men på det stora hela så är det så. Och då ser ni några räkneexempel där på saker man skulle kunna göra och ungefär vilken effekt det ger på utsläppen. Och som sagt, det här är åtgärder som ofta kan skapa väldigt stora andra nyttor i form av ökad tillgänglighet och bättre urbana transporter och sånt där. Men som klimatåtgärder så kan de vara bra därför att de skapar andra nyttor, men det här kommer inte kunna lämna ett väsentligt bidrag till att kunna nå de nationella klimatmålen, tyvärr. Inriktningarna då är det så att så här ser de ut i korthet. Det här är en jättestor tabell som vi inte kan gå igenom i detalj, fast den är ganska intressant. Men jag ska väldigt snabbt försöka göra så att ni får en lite överblick ungefär storleksordningar. Och det ser ut så här. Här är de nuvarande planförslagen. Ska vi se om jag lyckas peka. Ser ni min pekare nu? Det gör ni nog inte, va? Vi ser Jonas. Ja, vad bra, vilken tur. Då ser ni att här är underhåll i befintlig plan. Det här är väg och det här är järnväg. Och det här är pengar som fattas, väg- och järnvägsunderhåll. Här har vi de befintliga investeringarna i gällande plan. De gröna här är stambanorna. Det här är alltså de 3 stambaneetapperna, inte alltihopa utan bara de första 71 miljarderna. Och sen är det väg- och järnvägsinvesteringar. Men som sagt, det här räcker inte. Det är till och med redan så att det finns inte pengar i den här planen ens för att göra det som ligger i gällande plan. Så vårt första planförslag det ser ut så här. Då omfördelar vi pengar från investeringar till underhåll för att nästan ha råd med detta. Men det är ändå så att även om vi bara gör de pågående investeringarna som redan nu sitter med spaden i backen, så räcker inte pengarna till att upprätthålla den befintliga funktionaliteten på väg och järnväg. Så är det helt enkelt. Och som sagt att de investeringar som ligger kvar i den här stapeln, det är då bara sådana som redan pågår, plus bara Ostlänken som också har fått byggstartsbeslut. Lyfter man ut Ostlänken ur plan så att det inte blir några stambaneetapper kvar i den normala planen, då har man nästan pengar kvar så att det räcker till underhållet. Det är den här biten, den långa stapeln här. Då har vi också råd att göra de pågående investeringarna och större delen av de bundna investeringarna, alltså de som anses, där det finns olika typer av avtal mellan staten och regioner och kommuner att göra vissa saker. Men det är fortfarande så att ungefär 56 miljarder av investeringarna som nu ligger i plan måste utgå. Då börjar vi däremot höja budgetramen, då ser det ut så här. Om vi har 20% mera pengar än vad vi har i vår nuvarande planeringsram, då räcker pengarna till underhållet. Ligger stambanorna i plan så har vi fortfarande inte pengar till att göra de investeringar som också ligger i plan. Vi måste stryka ungefär 25 miljarder av det och det är framförallt en del järnvägsinvesteringar som då inte kommer kunna genomföras. Lyfter man ut stambanorna ut ur planen och dessutom har 20% till i planram, då får man den högraste bilden. Då har vi tillräckligt med pengar med underhåll. Vi kan genomföra alla investeringarna i befintlig plan och dessutom får vi 23 miljarder över att sätta sprätt på, att ägna till nya investeringar. Och det är klart att det här är ju väsentligt mer pengar än vad vi har idag. För att i det högraste alternativet så inte nog med att vi säger att vi leker med tanken i alla fall att vi har 20% mer pengar än vi har idag. Och dessutom så tänker vi oss då att stambanorna finansieras utanför den befintliga planen. Men de pengarna måste ju också tas någonstans ifrån förstås. Så det där är en väsentlig ambitionsnivåhöjning. Och det här är det vi överlämnar till regeringen. Och sen får de helt enkelt bestämma hur mycket pengar de anser sig kunna fördela till transportsektorn de närmaste 12 åren med start 2022. Och till sist,
det värsta är att de här pengarna är också en underskattning. Därför att som ni säkert vet så är det så att prisutvecklingen i branschen ser inte gynnsam ut. I korthet så kan man säga att det är så här att om prisutvecklingen fortsätter på samma sätt som det har gjort historiskt så fattas det ungefär 50 miljarder kronor i det här planförslaget jämfört med om vi bara får indexuppräkning motsvarande KPI som vi brukar få. Och det här innebär ju att antingen så får man ner kostnadsutvecklingen i bygg- och anläggningsbranschen. Alltså det här är inte bara Trafikverket, utan det här är bygg- och anläggningsbranschen generellt som har det här indexproblemet. Lyckas man inte med det, då kommer det kosta runda slängar 5 miljarder till, alltså ovanpå bara KPI-uppräkningen. Nu tänkte jag vara färdig. Tack för detta. Stort tack Jonas, bra jobbat att gå igenom ett så gediget underlag på den här tiden. Jag förstår att det var en utmaning, men det gjorde du bra. Jag har fått några frågor i chatten här som vi tar som på studs, och den ena handlar om att det behövs ju väldigt mycket laddinfrastruktur nu då för att klara elektrifieringen. Och då finns det en fråga om elförsörjning, om ni också tittar på det, hur det ser ut med det. Så det är fråga 1, vi tar den först också, sen har vi en fråga till. Ja, det finns, inom Trafikverket finns ett särskilt elektrifieringsprogram och de undersöker precis det här. Och då, man kan säga att det har 2 olika delar som förstås hänger ihop. Och det ena är liksom elektrifiering via olika typer av statisk laddning, alltså laddstolpar av olika sorter. Liksom. Och, då är det ju, och då arbetar vi även med de som är experter på just effektförsörjning och elförsörjning. Den andra delen är det som handlar om elvägar, och det handlar också mycket om effektförsörjning. Där är det ju i ännu högre grad så att Trafikverket är involverat i själva en eventuell liksom drift och det av det. Men det är också en levande fråga vem som egentligen ska vara huvudman för driften och uppsättandet. Man kan tänka sig att det här är Trafikverket. Man kan också tänka sig att det är någon annan part, kanske en kommersiell part eller någon typ av koncession eller så. Men så det korta svaret är ja, vi är väldigt med på det här faktiskt. Det pågår en väldigt aktiv diskussion både inom och utom Trafikverket om det här. Även om just effektförsörjning är väl inte vår huvudsakliga... det finns de som är ganska bra på det också. Men det finns andra myndigheter som har det som sin liksom, första prioritet. Ja, det här är ju en jätteviktig fråga som många regioner Verkligen lyfter nu, och vi har jobbat för den hårt ifrån vårt håll också i Västsverige med elektrifieringen, att det är en väldigt viktig del av vår kommande omställning här. Ja. Lite i anslutning till också samma klimatmålen här är också en fråga om tillgång på bränsle, alternativa bränslen och koppling till krisberedskap. Om det är också ett perspektiv som Trafikverket har med sig. Ja, i viss mån. Vi gör inte en huvudgrej av det i inriktningsunderlaget för att det var tillräckligt många frågor ändå och regeringen frågar inte specifikt om det. Men ur krisberedskapssynvinkel säger vi inte så mycket. Vad gäller tillgång på biodrivmedel däremot, om vi pratar om alternativa bränslen, där har vi ett längre resonemang som säger ungefär att det här är svårt. Alltså det här är liksom den stora utmaningen. Kanske inte främst att få tag på tillräckligt med biodrivmedel just i Sverige, utan den svåra är att vi gör ju det här för att vara ett globalt föregångsland. Men om vi då är de som lägger beslag på all biodrivmedel i hela världen mer eller mindre, då är det svårt att vara ett föregångsland. Så det måste liksom gå hand i hand med att vi samtidigt ser till så att man bygger upp en produktion av biodrivmedel. Gärna i Sverige eller i vårt närområde, men åtminstone på global nivå. Det är liksom, annars är det inte så stor idé, ärligt talat, att vi bara kör liksom biodrivmedel om vi var ensamma om det. Det vinner vi inte så mycket på. Däremot så jag kan säga i förbigående också att det är en ny grej i det här inriktningsunderlaget är att det finns en särskild avsnitt om samhällsskydd och beredskap som vi fick ett särskilt uppdrag för. Och det är också ett av skälen till att pengarna inte räcker, därför att vi lägger drygt 10 miljarder i planen på bara samhällsskydds- och beredskapsåtgärder på ett sätt som vi inte har gjort de tidigare planerna. Och sen tänkte jag bara frågan här också om finansiering, tajt om pengar och miljö och så vidare. Trängselskatter som finns i Stockholm och Göteborg. Ni skriver även lite om det. Alternativa finansieringsformer. Har ni resonerat kring det? Kan du säga någonting kring? Ja, vi resonerar ganska kort om detta i det här sammanhanget. Alltså, vi försöker liksom tassa lite långsamt här. Alltså, i Stockholm så är det så att där finns det en väldigt långsiktig överenskommelse och de intäkterna är redan öronmärkta och liksom till
långt fram i tiden. Jag minns inte än så länge, med 2060 och sådär för mig. I Göteborg däremot, som ju förstås vi är väl medvetna om, så är det ju snart dags att börja fundera på om man ska ha en förlängning av det här. Och då skriver vi att hittills så har ju, alltså rent trafiksynvinkel, så fungerar trängselskatterna i Göteborg väl. Alltså de minskar trafiken och de bidrar till en ökad framkomlighet och vissa miljöeffekter och sådär. Om man vill ta upp diskussionen om en fortsättning av Göteborgssystemet och i så fall då få intäkt till att göra någonting mera, då tycker, jag minns faktiskt, jag har faktiskt varit med och skrivit den här formuleringen, vi balanserade mellan att samtidigt säga att jo, men det här är nog en ganska bra idé och samtidigt säga att det här är en väldigt politisk fråga som Trafikverket inte tycker så mycket om, mer än att liksom, som trafikexperter tycker att det här är en ganska bra grej. Men sen är det ju en väldigt känslig politisk fråga vad man tycker att det här, alltså hur man ska hantera det här. Tack så jättemycket Jonas. Då går vi över till vår nästa expert och talare här, Bo Lennart Nelldal. Varmt välkommen. Hör ni mig nu? Och då ska jag se. Vi hör dig bra. Ja, om jag kan dela skärmen här då. Så ser ni den nu? Det går bra, vi ser om du får upp. Ja. Nu går det bra, ja. Jag ska prata lite om Västsverige som en del av Sverige och försöka sätta in det i sitt sammanhang då. Och jag är då jobbat på KTHs järnvägsgrupp och vi är en tvärvetenskaplig grupp som försöker se järnvägen i ett systemperspektiv. Vi försöker få kostnaden möta intäkten eller tekniken möta marknaden och vi ser det både i konkurrens och samverkan med andra transportmedel. Vi har hållit på med många olika projekt. Jag jobbar då med tågtrafikplanering, men vi har också tekniker inom järnvägsgruppen. Vi har gjort prognoser och gjort kapacitetssimuleringar för höghastighetsjärnbanorna. Vi har också gjort praktiska prov med tåg i 250-300 km/h i Sverige på vanliga spår då, bland annat på Västra stambanan. Och vi håller på med teknikutveckling för nya tåg för gods- och persontrafik. Och vi håller också på med forskningen om ban-, bro- och geoteknik. Och det finns mer information i vår statusrapport för 2020. Jag ska prata lite om utvecklingen av trafiken och så här ser utvecklingen av persontrafiken ut i hela Sverige. Vi ser här först från 1950 privatbilens genombrott som gjorde att tågtrafiken minskade. Det blåa är den långväga trafiken och det gröna är den kortväga trafiken under 10 mil. Sen fick vi 2 energikriser som gav ökad efterfrågan på järnväg, framförallt genom högre bränslepriser och andra saker. Under 80-talet så växte flyget väldigt snabbt. Och sen började man då skilja på SJ och Banverket som det hette då och började investera i järnvägar på samhällsekonomisk grund. Det blev då nya spår och nya tåg. Man satsade på nya tågsystem. Vi fick snabbtåg och nya regionaltåg. Och det gjorde att därifrån och till idag så har tågtrafiken ökat väldigt mycket. Och det har då i olika skeden det har påverkats av klimatkrisen och vi hade då en nedgång ett tag. Vi hade kvalitetsproblem. Och sen avregleringen och de sista åren här har också klimatfrågan påverkat. Ni ser att Greta finns som ett liten påverkansfaktor där på slutet också. Det är ju inte bara Greta utan det är också all diskussion som har varit om klimatfrågan och att folk börjar ändra beteende lite. Så att det har varit en väldigt positiv utveckling av persontrafiken i och med att man har satsat på nya tåg och nya spår. Då kan man fråga sig, det ser ut så här att bilresandet i mil per invånare och år från 1950 till 2019, det har stagnerat på en ganska konstant nivå, strax över 1000 mil per invånare och år. Medan tågresandet har ökat ganska snabbt per invånare och år. Det ligger då på 140 mil nu då ungefär. Och det är naturligtvis då väsentligt lägre, det är en annan skala på de här än biltrafiken. Eftersom man inte kan åka tåg överallt. Men det är ändå en väldigt stark utveckling. Det är transportmedel som ökat starkast i Sverige då. Tittar vi däremot på godstrafiken. Ja, då kan vi också se vad som har hänt under 2019. Då minskade flyget ganska snabbt och tågtrafiken ökade. Men biltrafiken var ungefär konstant.
Och till och med utrikesflyg minskade för första gången på väldigt länge efter att ha ökat. Nu har ju allt det där vänts upp och ner med klimatkrisen då. Men jag tror att med coronakrisen då. Men jag tror att när allt väl är den över då, så tror jag att den här utvecklingen kommer att fortsätta. För vi har ett ändrat beteende, att folk försöker då att anpassa sig så att det blir mindre utsläpp. Men det vet vi inte, det finns en osäkerhet här naturligtvis. Men jag tror att det kommer att fortsätta i den här riktningen i alla fall. För klimatkrisen är långsiktig och coronakrisen är kortsiktig så att säga. När det gäller godstrafik så är då inte utvecklingen så positiv. Det finns ju många politiska ambitioner att föra över mera från lastbil till järnväg och sjöfart, både nationellt och inom EU. Det finns många vackra formuleringar i propositioner och andra statliga skrivelser om detta. Men trots allt så är det lastbilen som har ökat mest hela tiden. Här är då också räknat ut transportarbete per invånare och år. Så att det är bara efter den ekonomiska krisen här som det har avstannat lite. Medan då järnväg och sjöfart ligger och stampar på ungefär samma nivå. Det har inte hänt så mycket sedan 1985 om man är lite grov här. Så att här går inte utvecklingen i den riktning så i alla fall som man säger sig vilja ha. Så det här är ju då ett problem om man vill ha det här. Tittar vi då, kommer tillbaka till tågutbudet då och utvecklingen i Sverige, så har då turtätheten ökat väldigt mycket. Den har i princip fördubblats på alla system. Här är då pendeltåg och här är då snabbtåg kan man säga och här är regionaltåg, snabba regionaltåg och så har vi länsbanor och annat här nere. Och den har i princip fördubblats sedan 1990. Och medelhastigheten för de snabba fjärrtågen och regionaltågen har också ökat med 20%. Den har ökat väldigt mycket i och med att vi har ökat standarden på järnvägsnätet, byggt nya länkar och fått nya tåg. Även regionaltåg kör numera 200 km/h. Så att det är en väldigt positiv utveckling i Sverige som helhet om man tittar på det här i olika dimensioner. Vi tittar lite då på också jämföra hur det ser ut i Göteborgsregionen eller Västsverige och några linjer där jämfört med hela Sverige. Om vi tar pendeltåg så är det då den som ligger högst i Sverige så är det Malmö-Lund här. Där går det ett tåg var 50 minut kan man säga nu då. Sen har vi då en Stockholm här som ett exempel, Tumba-Stockholm. Där går det ett tåg var 10:e minut. Och mellan Göteborg och Alingsås så går det ett tåg var 15:e minut. Det är ju inte så dåligt. Det är ganska bra och det har också ökat ganska kraftigt här under perioden. Så att utvecklingen är positiv om än inte lika positiv som i Stockholm och Skåne. Om vi jämför med Nynäshamn-Stockholm så ligger det ju över förstås. Det är några exempel. Tittar vi på fjärrtrafik så har vi då en väldigt positiv utveckling på Västkustbanan här, Göteborg-Malmö. Där det går i princip då ett tåg var 40-50 minut. Och ni ser också att det har varit en väldig ökning under den här perioden. Lite upp och ner och hit och dit, men en väldig ökning. Däremot Göteborg-Oslo, liksom Stockholm-Oslo, ligger på extremt låg nivå, 2-3 tåg per dag och har legat där hela tiden. Det verkar som vi har svårt att planera trafik över landsgränser. Det fungerar inte, man investerar inte i järnvägar som går över gränsen helt enkelt. Därför man ser liksom inte helheten där. Hur har då efterfrågan utvecklas? Ja, det är också positivt. Vi kan titta här på pendeltågen, Västtrafiks pendeltåg. De har ökat hela tiden här. Och så har vi då nya system, de storregionala systemen. Från början var det mest SJs tåg, men nu har även Västtrafik egna tåg där. Och det är ju mycket mer personkilometer och utvecklingen har varit gått snabbare där än i pendeltågstrafiken. Men den har ju också funnits från början i större utsträckning. Det där var en väldigt positiv utveckling. Vi kan jämföra då med Skåne till exempel. Där Pågatågen också utvecklas i ungefär takt som Västtrafiks pendeltåg. Och de Öresundstågen som är ett helt nytt system som kommer med Öresundsbron har ökat ännu snabbare mätt i personkilometer för de här storregionala systemen ju längre resor. Nu är det väl här en liten sanning med modifikation eftersom de här Öresundstågen går ju även till Göteborg och Kalmar och Blekinge och så vidare. Så att
I viss mån så går de till andra ställen också. Men så ser det ut, så att det är ju väldigt kraftig utveckling här. Andra exempel är Eskilstunabanan mellan Stockholm och Eskilstuna då, Svealandsbanan, där man fick då 1 timmes restid och då tåget ökade väldigt mycket. Marknadsandelen ökade från 5 till 25%. Det är exempel där man har tagit marknadsandelar för bil men också genererat nya resor då i och med att det blir möjligt att pendla. Ett annat exempel är då Stockholm-Göteborg där snabbtågstrafiken har blivit konkurrenskraftig då. Vi hade under 80-talet en minskande marknadsandel och flyget tog över. Men sen har det vänt så att tåget får en allt större marknadsandel där också. Och det är framförallt snabbtågen då som går på 3 timmar som har medfört att satsningen har varit bra där då. Så att det har hänt väldigt mycket måste man säga. Men på godstrafiken så har det mera stått still som jag visade förut då. Så ser vi här då lite grann motsatt utvecklingen av persontrafiken. Att den ökade väldigt mycket till en början och sen kom energikrisen, då minskade den. Sen var det en återhämtning under 80-talet. Avregleringen gjorde en utveckling och sen kom det en stagnation här på 2010 och framåt ungefär. Så ser godstrafiken ut på järnväg. Tittar vi då på kombitrafiken som många som sätter sitt hopp till så har det också varit en positiv utveckling. Ni ser totalen här från 1980 och fram till 2010 så ökade det väldigt snabbt. Och där har Göteborgs hamn haft en stor bidrag till utvecklingen. Men vi kan se här också att lågprisåkerier har minskat kombitrafiken så att det har blivit olönsamt att köra inrikes kombitrafik. Alltså på, vi pratar om avstånd på 50-60 mil någonting. Så den har minskat ganska kraftigt här. Så att där går inte utvecklingen åt rätt håll om man nu vill ha mera järnväg och även kombinationer med järnväg och lastbil. Här finns då ett bra undantag kan man säga och det är kombitrafiken till Göteborgs hamn. Vi ser här hur järnvägen har utvecklats positivt här då. Lastbilen finns naturligtvis också med och när det står järnväg här då är det kombination med lastbil i ändarna så att det är ju inte enbart järnväg. Och totalen då har ju, den har ju legat mera konstant här men järnvägen har så att säga fått ökade marknadsandelar och ligger idag på ungefär 60%. Och det är en medveten satsning här från Göteborgs hamn som har gett resultat. Så att det visar att det går att satsa på järnväg och få kunderna att välja järnväg om man gör rätt åtgärder. De har trafik då från Göteborg till 25 terminaler i Sverige och nu har man också öppnat en ny linje från Oslo till Göteborg. Om vi tittar lite grovt, hur ser trafiken ut? Vi har stora passagerarflöden som ser ut så här på ett ungefär. Det går mycket från Stockholm till Göteborg och till Malmö, Köpenhamn och vidare söderut. Det är alltså med alla transportmedel kan man säga. Det går rätt mycket längs västkusten och nu pratar vi både tåg, bil och flyg. Och det går längs ostkusten. Där är de stora flödena. Vi har också ett flöde till Finland och naturligtvis vidare ner mot kontinenten om vi ser de sammanlagda flödena av långväga resor. När det gäller gods så ser det lite annorlunda ut. Vi har ganska stora flöden från Norrland och söderut av råvaror. Fortsätter ner mot kontinenten. Vi har också stora flöden här också i Norge och längs västkusten. Och ut från Göteborgs hamn förstås och in till Stockholm. Och längs kusterna så går det mycket på sjöfart. Men i princip så ser ju landtransporterna ut på det här sättet. Och lägger man dem där ovanpå varandra, då får vi både stora godsflöden och stora passagerarflöden. Då finns det behov av separerad trafik. Och det kan man göra då med de nya stambanorna. Det är därför de behövs just på de här ställena där det är både stora godsflöden och stora persontrafikflöden. Kan vi titta lite på hur det ser ut med restiderna utvecklas här i Stockholm, Göteborg. Vi ser, det här är en metod som har utvecklat där man kan mäta resuppoffringen från resenärerna. Vi ser hur resuppoffringen minskade här i början. Det röda här är förseningarna och de ökade ganska mycket 2010-2011 när det är problem med trafiken. Men så ni ser att det har en ganska stor del av resenärens uppoffring om man räknar på det här sättet som man gör i våra prognosmodeller och i de samhällsekonomiska kalkylerna. Så det är ett sätt att åskådliggöra utvecklingen över tid.
Trots allt har det skett en förbättring här. Och tittar vi på Västkustbanan så är det en lång utförsbacke. Man har hållit på och grävt här i 30 år. Och långsamt har det blivit bättre. Det är ganska bra nu, men det återstår fortfarande några sträckor att bygga ut. Och ni ser också toppar här med ökade förseningar. Här är en annan bild, det är Eskilstunabanan där det var ett systemskifte. Man byggde en ny bana, öppnade den snabbt. Och då fick man en kortare restid och ökad tillgänglighet väldigt snabbt. Även här ser man de här problemen 2010 och lite 2018 då. Men det är egentligen så här, det är ju önskeläget att man genomför åtgärder snabbt och får fart på grejerna direkt. Här är ett exempel då på hur man kan öka tillgängligheten mellan Stockholm och Göteborg. Den här har ni sett förut. Det här är 1990, här är 2017 och här är som det kan bli med höghastighetsbanor. Man kan då minska resenärernas uppoffring med 40%. En del av det här är också minskade förseningar. Och så det är både kortare restid och minskade förseningar då. Men det är inte bara mellan storstäderna som det här minskar restiderna, utan det är också i många udda relationer där man kan minska restiderna upp till 70%. Och det ger ju nya möjligheter till pendling och de ökar de regionala arbetsmarknaderna. Men det viktiga med stambanor är också att man ökar kapaciteten. För vi har haft en väldigt snabb utveckling av lastbilstrafiken. Alltså utrikes lastbil och utrikes järnväg. Där lastbilstrafiken har ökat väldigt snabbt då. Och ska man få plats med mera gods på järnvägarna så kan man då lyfta bort snabbtågen, så får vi 2 till 3 gånger så mycket kapacitet på de nuvarande banorna för godstrafik och regionaltåg. Och dessutom då så minskar förseningarna till nära 0 på stambanorna och väldigt mycket bättre också på de gamla stambanorna. Så att det här är en väldigt effektiv åtgärd för att öka kapaciteten och öka punktligheterna på järnvägarna. När det gäller godstrafik så behövs det också en teknikutveckling på järnvägen. Godstågen har länge sett likadana ut. Vi behöver då automatiska kombiterminaler. Vi behöver längre och tyngre tåg, effektivare godsvagnar och automatisering och digitalisering i ganska stor omfattning. Idag började Green Cargo göra prov med automatkoppel, och det är en sån åtgärd att införa automatkoppel som gör att godstrafiken blir effektivare. Men här behövs en mycket snabbare utveckling, och här ligger järnvägen inte lika långt fram som lastbilarna där utvecklingen har gått mycket fortare. Men så här finns en stor potential där det krävs mera forsknings- och utvecklingsinsatser. Det finns trots allt potentialer även på persontrafiksidan. Vi ser här Göteborg-Stockholm och Göteborg-Malmö hur färdmedelsfördelningen ser ut. I båda de här fallen är det ungefär 6 miljoner resor. Så har vi Oslo-Stockholm och Oslo-Göteborg. De här där vi har sämre marknadsandel för tåg. Oslo-Göteborg är bara 3% över gränsen, och bussen det är en av de få ställen där bussen är större än tåget. Det går långsammare att åka tåg än att åka buss till och med. Så på de här gränsöverskridande transporterna mot Norge så finns det fortfarande mycket att göra. Och då kommer vi in på en karta här med de stora systemförändringar som planeras. Här är då exempel på stora projekt som planeras och diskuteras. En del finns till viss del med i Trafikverkets inriktningsplanering. Men många har inte ens kommit så långt, utan de diskuteras bara. Men vi ser till exempel höghastighetsbanorna här. Vi ser att det finns 3 olika förbindelser över Öresund. Helsingborg-Helsingör, Landskrona-Köpenhamn, Öresundsmetro och Fehmarn Bält som ligger utanför Sverige men har stor betydelse för Sverige. Vi har nya Ostkustbanan och Norrbotniabanan. Vi har Stockholm-Oslo och Göteborg-Oslo som ännu inte riktigt finns med i Trafikverkets inriktningsplanering. Men det pågår dock planering av de här banorna. Så det är väldigt stora projekt som planeras och diskuteras. Men där man kanske inte riktigt har någon plan för hur de ska genomföras eller ens om de ska genomföras. Det är ju delvis en politisk fråga. Men man kan se också här då att det är väldigt flera stora järnvägsprojekt och huvudsakligen järnvägsprojekt. Det finns ju även vägprojekt här då.
En del pågår ju som Förbifart Stockholm och Helsingborg-Helsingör är också en vägtunnel till exempel. Men som planeras i Sverige och ut till våra grannländer. De flesta av de här har tillkommit som följd av regionala initiativ. Och det finns ingen samlad statlig strategi för dessa projekt. De kommer in då i trafikverksplanering mer eller mindre och stöts och blöts där. Men tycker inte man har någon samlad statlig strategi, och det gäller kanske speciellt de här över gränsen där vi har inte så bra planering av dem. De är mycket svåra, de går inte att utvärdera med nuvarande modeller. Och vi klarar inte målsättningar för klimatet med nuvarande utveckling. Och frågan är ju då vilket transportsystem vi vill ha i framtiden. Och slutligen då så kan man ju fråga sig, i det här forumet då, vad kan Västsverige bidra med för att öka tillgängligheten och bidra till ett bättre klimat? Jag tror att det var allt jag hade att säga, och det finns också i mina bilder lite referenser här till litteratur om ni är intresserade av att fördjupa i det här då. Så. Ja, tack för mig. Stort tack Bo Lennart. Ja, jag som jobbar med de här frågorna i Västra Götalandsregionen delar ju verkligen synen på att det finns ett sug att få resa mer tåg. Varje gång vi ökar turutbudet med kollektivtrafiken, med tågtrafiken, så får vi ju ett ökat resande också. Det följer väldigt väl att vi får ett ökat resande när turutbudet ökar. Och vi har ju en frustration nu då att vi har svårt att öka turutbudet där efterfrågan finns på grund av brist på kapacitet, och det hindrar ju såklart också utvecklingen av godstrafiken. Men jag tänkte bara komma med en fråga till dig här kring den utredning som Trafikverket har presenterat för höghastighetstågen och stambanorna, som innebär att man i stort sett behöver köra förbi och inte stanna i våra orter. Och hur ser du på det? Regionala nyttor kontra ändpunktsmarknad och så vidare. Kan du ge oss lite input kring det? Ja, jag tycker väl att de regionala nyttorna är lika viktiga som ändpunktsmarknaden här. Så var det ju tänkt från början också. Men nu är det att kostnaderna har rusat iväg här också, och det är ju allvarligt. Vi har ju på järnvägsgruppen gjort en analys av perifera stationer och funnit att det ger ju mycket mindre resande, kanske 35% mindre resande än centrala stationer. Så det talar emot det här då. Men jag förstår också att Trafikverket och regeringen inte tycker att det är bra att kostnaderna rusar iväg. Vi har också en lösning på att bygga billigare, att bygga på konventionell järnväg istället för på betongspår då. Där man i ett svep skulle spara 30 miljarder, det tycker vi man väl kan använda, och det går att göra så även om man kör 320 km i timmen, för så gör man i Frankrike och Spanien. Men sen är det också så att det här är ett samhällsbyggnadsprojekt, men det har ju också lite grann blivit ett stadsbyggnadsprojekt, så att i många städer här så passar man på då att utveckla stadskärnorna. Och då blir det ibland väldigt dyra lösningar när man ska gå i tunnlar eller över broar genom städerna. Och då är kanske frågan om Trafikverket eller staten liksom ska betala hela den kostnaden. Man ska naturligtvis betala för järnvägen, men kanske då att regionerna får vara med och dela kostnader lite mer om man vill göra det då till ett stadsbyggnadsprojekt. Man får loss mark genom tunnellösningar och kan bygga en bättre stadskärna. Jag tror att det delvis kanske är då en politisk diskussion som måste till där. Vem som ska betala vad så att säga. Och det är väl naturligtvis bra att man gör stadsbyggnadsprojekt. Jag säger inte att det är fel, men det tenderar ju att fördyra och förlänga byggtiden på såna här och planprocessen och allting. Och därför så har det här lite gått i stå, kan jag tycka då ibland. Tack så mycket. Vi har ingen ytterligare fråga i chatten, och vi har alla suttit här nu en timme, så då tänker jag att vi tar en bensträckare, men vi gör den kort för vi ser ju alla fram emot fortsättningen på det här seminariet. Så 5 minuter 11:07 så sätter vi igång igen. Så tack så jättemycket så länge, så ses vi tillbaka 11:07.
Så där, då har vi haft en liten kort bensträckare och hoppas att ni också känner er redo för den spännande fortsättningen. Och då kommer vi zooma in här nu efter att ha haft en nationell utblick på tågtrafik framför allt och järnvägen, så ska vi zooma in på Västsverige och lämna över ordet till Max Falk, infrastrukturstrateg på Västra Götalandsregionen. Välkommen Max. Tackar. Då ska vi se. Jag tänkte börja utifrån egentligen det som Kristina lyfte, att det går väldigt bra för den här regionen och vi växer så det knakar i många områden. Och det har också inneburit att vår järnväg har en växtverk, kan man väl uttrycka sig lite underfundigt, eller göteborgskt. Ska vi se om jag får bytt bild här på något sätt. Där. Vi har i regionen en vision som vi är bra att påminna sig om. Vi försöker jobba mot det goda livet för alla i regionen. Och jag tycker det är ganska bra att ibland reflektera över varför vi gör det här, och vi har våra utmaningar, och där är det goda livet kanske en väldigt bra vision att luta sig mot. Vi har ett antal andra styrande dokument. Vi är en transport- och logistikregion. Jag väljer att lyfta godset som första fråga här i den här presentationen, där vi har en handlingsplan kopplat med 33 stycken områden indelade på 3 underkategorier där vi försöker jobba med transportinfrastruktur av hög klass, ledande logistikregion och kunskap och kompetens i framkant. Och vi följer upp detta i vår godsstrategigrupp löpande och försöker utveckla och förbättra även för godset i regionen. Sen är vi en kollektivtrafikmyndighet där vi ständigt vart 4:e år gör nya trafikstrategier, höll jag på att säga, med trafikprogram. Där utmaningarna naturligtvis är stora, och exemplet på bilden här är att vi har mycket bussar i centrala delar av alla de 4 större tätortsområdena i regionen, och kanske då framför allt i Göteborg. Jag kommer tillbaka till det här bussproblematiken, men vi har pekat ut ett antal stråk som vi försöker jobba mot. Och många av de stråken är ju också i paritet med det som vi pratar mycket om här idag, järnvägsfrågorna, där vi har ett resandemål på tåg i vår målbild tåg 2035. En tredubbling, och det låter ganska mycket, men utifrån det året där den togs 2013 så till år 2035 så har vi en resande på tåg i den regionen, om allting faller ut så som vi hoppas, lika mycket resande som man har i Skåne idag, eller som man hade då 2013. Så att det är en utmaning, men det är absolut inte orealistiskt, men det krävs investeringar för detta. Och vi har dessutom precis haft ute en delmålsredovisning här, eller uppdatering. Vad ska vi göra för att gå mot målbild tåg 2035 för att komma vidare, och då är 2028 ett delmål, och där har vi då hittat små åtgärder där vi ytterligare trimmar systemet för att faktiskt följa den här övergripande målbilden. Men sen kommer det att krävas större investeringar för att komma vidare ända till målet 2035. Bo Lennart nämnde ju att regionala har nationell påverkan, och det är nog bra att påminna sig att allting hänger ihop, och ibland tenderar man att hamna lite väl högt uppe i helikopterperspektivet, och man behöver zooma in och zooma ut, och den regionala infrastrukturen har väldigt stor nationell betydelse. Och vi har i regionen stora behov, mycket beroende på att vi faktiskt har haft en 6-station som nu med Västlänken är på väg att öppna upp för möjligheter att utveckla. För vi har sett en utveckling på tåg i Västra Götaland, och det här är bilder från 2009 till 2016. Det är något gamla resandeökningar, men vi har sett i stort sett på allt. Men vi kan notera då på Västra stambanan Göteborg-Alingsås, där kapaciteten är i taket. Där har vi inte haft samma resandeökning. Sen kan man ju kanske konstatera också att resandeökningen på Norge-Vänerbanan är om möjligt lite missvisande, eftersom den banan öppnade upp och flyttade över i stort sett samtlig busstrafik. Men det är ändå en tydlighet, och det har också visat sig när
Saab-fabriken lade ner, att man också hade stor nytta och glädje av Norge-Vänerbanan, som gjort att många har kunnat bo kvar och ändå kunna ha jobb på andra orter. Det vi kan konstatera också i Göteborg-Borås, de 2 största städerna i Västsverige, där har vi en resandeminskning på tåget, för det är alldeles för dålig restidskvot på det, medan vi har satt in 5 minuters trafik med dubbeldäckarbussar och har fått en ganska bra resandeökning på kollektivtrafiken även där. Men ett ny stambana skulle ju göra stor skillnad, men det kommer vi tillbaka till. Vårt starkaste stråk, Kungsbacka i Göteborg, har också kapacitetsproblem, kan man också notera, 16%. Det är inte heller den ökning som vi har sett på andra delar av nätet. Så att vi har utmaningar, och det visar sig väldigt tydligt. I förra planen så gjorde Trafikverket en prognos på vad innebär det om vi flyttar över så mycket som vi behöver för att nå klimatet till 2030. Så mycket det går på järnväg, och testade vad innebar det för systemet, och då kunde vi konstatera att vi har någonstans över 75%, alltså det röda. Man ska helst inte bli rött, för då börjar man få problem med tillförlitligheten på tågen. Då kommer de inte riktigt i tid, så rött är inte bra. Men då kan vi misstänka att både brunt och svart är riktigt illa, och i stort sett samtliga linjer in mot Göteborg har ju brunt eller svart. Vilket innebär att kapacitetsfrågorna för Västsverige är betydande, och vi kan se att det inte är riktigt samma situation i Stockholm trots allt. Men rött är ju inte heller bra, men vi står ut lite grann i den här jämförelsen. Sen är det ju spännande med den nya inriktningsplaneringen, där Jonas nyss redogjorde för att det finns väldigt lite utrymme för nya objekt eller nya åtgärder, och det gör ju att vi har en utmaning här i Västsverige, eftersom vi ser att, med tanke på just det vi sa, att när centralstationen i Göteborg inte har kunnat möta upp med den behovet av ökning, så har vi inte heller investerat i den utsträckning som man kanske gjort i andra delar av landet, och vi behöver faktiskt få en del ny investering, eller åtminstone vårda det vi har. Det beror på hur man väljer att definiera det. Och vi har en lista som vi lite i dagligt tal brukar säga 7-punktslistan, där järnvägen är på de första 4, och sen har vi ju nya slussar. Vi måste också säkra sjöfarten, och det är oerhört värdefullt. Och sen har vi faktiskt djupare farleder i Göteborgs hamn, som nu finns ett avtal klart, så att den är på gång att göras här inom nuvarande plan. Och sen har vi då E20 som är en pulsåder genom Skaraborg framför allt, där vi bygger om och gör den mötesfri, men vi behöver också säkra upp, eller de sträckor som nu byggs mötesfria blir inte 2+2 hela vägen, utan det finns ett antal 1+1 sträckor som också behöver bli 2+2. Det löftet hoppas vi ska infrias i sinom tid. Men om vi går på, och jag glömde nämna också det, att för att ta emot den här nya resandet på järnväg så behöver vi storstadsåtgärder, och det tror jag vi behöver i alla 3 storstäderna, så att det är en åtgärd som vi tror är viktig att vi får lyft in i kommande plan, att storstäderna har lite andra utmaningar än vad övriga landet har i form av större kapacitetsbärande, ganska kostnadsdrivande åtgärder. Så att det kom ju med en sådan i Sverigeförhandlingen förra omgången, men nu har vi behov av ytterligare att ta nästa steg där. En stiliserad bild på sträckan Göteborg-Borås, det är ju Västsveriges 2 största städer, och de har en enorm utvecklingspotential. Jag nämnde att det går väldigt mycket buss mellan Borås och Göteborg, och det går ju väldigt mycket buss däremellan också, och tillsammans blir det 1400 bussar per dag som kör in mot Göteborg. Vi har sett att stråket kommer att utvecklas mycket, så att det är nästan en fördubbling av boendet om man räknar in hela sträckan bort mot Jönköping, och då är det inte sannolikt särskilt troligt att man kan ta emot 2800 bussar om dagen in mot Göteborg, utan vi behöver verkligen ett kapacitetsstarkt alternativ, och då har vi gjort en komplettering till den nya stambanan, för vi ser att det behöver utnyttja den järnvägskapacitet som finns, och då kallar vi det för förstärkningsalternativet, där man kan, jag vet inte om ni kan se här, koppla på sig från Mölnlycke ner på den nya stambanan ner mot Mölndal,
Och med ett antal förstärkningsåtgärder så att man kan öka turtätheten med kvartstrafik till Landvetter och halvtimmestrafik i övrigt fram till Borås på den gamla banan. Utöver den kvartstrafik som vi räknar med kunna vara regional mellan Borås och Göteborg kan man öka från dagens 7 miljoner resor per år kollektivtrafikresor till 17-19 miljoner resor. Jag tror att det är en ganska unik effekt utav en ganska liten satsning i det stora hela. Även om många kanske tycker att 35 miljarder cirka är ganska stora pengar naturligtvis. Det vi driver i stråket Göteborg-Borås är ju en tidig byggstart. Bo Lennart nämnde ju det, att det är viktigt att få det gjort i tid så fort som möjligt för att få ut nyttorna, och nu är planen 2025 till 27 och vi hoppas ju givetvis här i regionen på 2025. Viktigt att restiden då också blir konkurrenskraftig så att man verkligen når 35 minuters målet, för då är det ungefär 0,8 mot biltrafik och då kan vi vara konkurrensmässiga och få den överflyttningen som vi vill, och för att nå det så behöver det vara centrala stationslägen. Landvetter flygplats har ju idag inte järnvägsanslutning och det är ju någonting som kan lyfta hela regionen naturligtvis, och via Mölndal ser vi att det resandet är jätteviktigt. Och som jag nämnde tidigare, vi behöver koppla på kust-till-kustbanan samtidigt. Men vi har en bana till som är oerhört viktig och kanske både för persontrafik men som Bo Lennart nämnde också godstrafiken. Vi har Skandinaviens största hamn och då är Västra stambanan oerhört avgörande. Och vi ser här hur många det är som vill köra på den här. Kapacitetskonflikter innebär att ett antal, oss själva inkluderat, som har sökt tåglägen, och det är fler som söker tåglägen än vad det finns plats för. Så att det är ganska tydligt att man vill trafikera det här stråket väldigt mycket mer än vad man kan idag. Och då ser vi att man kan bygga 2 nya spår. Vi har gjort en lokaliseringsutredning för att visa Trafikverket att det går att göra det i ett annat läge än parallellt med befintligt, och den har vi presenterat och vi försöker få att frågan kommer vidare så att vi verkligen får 4 spår mellan Göteborg och Alingsås. Och Jonas nämnde det att Trafikverkets inriktningsunderlag vill vårda det vi har, och vi håller absolut med om det, och vi ser att Västra stambanan är sannolikt att vårda det vi har, för då kan vi utnyttja den befintliga infrastrukturen bättre. Och då har vi till exempel att Göteborgs hamn har idag ungefär 60% av containertrafiken går på järnväg, men man har som mål att nå 75% till 2030 och öka det successivt hela tiden, och då är Västra stambanan en flaskhals som vi behöver åtgärda relativt snart. Om vi går vidare till det internationella perspektivet så gjorde vi OECD gjorde en rapport eller en studie på om det finns en potential att kalla Oslo-Malmö för en megaregion, och vi har även startat ett samarbete i någonting som heter String där vi jobbar hela vägen ner tillsammans med Hamburg. Och vi ser nu att en megaregion Oslo-Hamburg är absolut konkurrenskraftig med andra liknande megaregioner, typ Paris eller London eller så vidare. Och där står Västra Götaland ut, och vi har väldigt höga värden. Kristina redogjorde ju bland annat för hur mycket forskning som satsas i det här området. Och här har vi utmaningar, och jag kan notera att det kommer frågor kring hur planeringen går, och vi kan också säga så att i Norge har man stött på patrull, man har kostnadsökningar på det intercityutbyggnaden som man har, så att just nu är det utmaningar att få till de båda regeringarna att satsa på det här, men vi ser ju att eftersom det är utpekat ett stråk i EUs, ett av de 8 korridorerna som finns inom EU, så är denna en av dem, och då är det rimligt att vi faktiskt får regeringarna att komma överens och bygga ut det så som man har spelat in det till EU. Så att 2028 hoppas vi att vi har en gemensam ansökan med Norge och få ut dubbelspår på den här sträckan. Och vi ser ju också att ungefär 2028 är ju också Fehmarn Bält-förbindelsen klar, och då kommer vi se förändringar i systemet både vad gäller järnväg och lastbil. De regionala järnvägarna fick lite tilldelning i förra planen med upprustning av befintlig system, och det var ju nödvändigt. Vi ser ju till exempel att de har väldigt stor betydelse för omledning av gods, och då har man i tidigare fall fått stänga i ett par veckor efter man har flyttat över gods på grund av någon olycka eller liknande.
med de här upprustningarna så kommer man kunna använda dem som redundans, men vi vill också utveckla mer trafik. Det man kan konstatera här är att Södra Bohusbanan, som ni såg i den förra bilden, växte med 140%. Den har inte utpekad. Den hoppas vi ska kunna lyftas också då i kommande plan så att det blir utveckling av de regionala järnvägarna. Tredubbla resandet på järnväg och ett robustare järnvägssystem för Sverige. Och jag ska nog föregå lite grann, men vi har ju i förra planen spelat in våra prioriteringar och ett remissunderlag som vi yttrande där vi skrev ner alla våra prioriteringar, och det som är viktigt här kanske är att vi är eniga bakom detta. Så samtliga kommunalförbund skrev under och vi har den här prioriteringsordningen. Och just nu då kanske den 6:e punkten utgår av naturliga skäl, men vi har också en ambition att få med storstadsåtgärder, och det kan låta mycket pengar, och om jag förstod Jonas rätt så finns det inga pengar, men vi behöver ändå visa det vi behöver i regionen. Samtidigt så har vi ett antal andra påverkansfrågor som vi också driver, där vi ser att statsbidrag till depåer jobbar mer med 1- och 2-åtgärder. Jag hoppas ni alla vet det handlar om att utnyttja befintligt infrastruktur mycket mer effektivt än att bygga nytt eller förbättra det vi har på det sättet. Och cykelvägarnas kostnader kan man absolut ifrågasätta, och varför man inte kan bygga dem mera gent och så vidare. Vi driver de här frågorna, och det finns även då i regional plan sådana utmaningar som man inte ska bygga över 25 miljoner, utan man ska hålla sig till under det innan det blir namngivet, och då vill vi höja den gränsen. Ja, det gick relativt fort här, men ett budskap är att vi är samlade och eniga i den här regionen kring vilka frågor vi vill driva, och Göteborg-Borås står överst i nuläget. Och jag tackar för mig. Hoppas jag höll tiden någorlunda. Det gjorde du, Max. Tack så jättemycket. Ja, det blir väldigt tydligt och en spännande uppladdning för paneldebatten sen när man ser våra behov och det som är tillgängliga medel och inriktningsplaneringens budskap. Jag fick en fråga som var kopplad till Bos föreläsning innan, som handlade om strategi för Norgebanans utveckling och varför kommer regeringarna inte överens? Så Max, jag tänkte om du kunde utifrån String-samarbetet, har du någonting du kan reflektera utifrån det, så kommer vi tillbaka till dig sen, Bo, också i den frågan. Ja, alltså jag nämnde någonting där om att man i Norge har jobbat sig från Oslo utåt, och när man närmar sig Fredrikstad så har kostnaderna stigit rejält, så man har precis nu pausat, och man har tidigare pratat rätt mycket om just godsfrågan, Oslo-Göteborg framför allt, där 70% av lastbilarna går tomma tillbaka, så det finns absolut värde i att få järnväg hela vägen. Det är svårt att få regeringarna att hitta timing när frågorna är på bordet på samtidigt i båda platser. Så att det är det som vi med hjälp av String-samarbetet hoppas kunna verka för, och vi vet att Nordiska rådet också försöker lyfta frågan. Jag tror att utmaningen, precis som Bo Lennart sa, det är svårt att hitta även mellan Sverige och Danmark, och det har varit liknande svårigheter. Så att det kräver rätt mycket ihärdighet att få 2 länders olika regeringar att tajma helt enkelt. Jag tror frågan egentligen är ganska positiv från båda håll, men man måste tajma det. Bo Lennart, vill du också kommentera den innan vi går in i den öppnade paneldebatten här om Norgebanans utveckling och varför man inte kommer överens? Ja, lite grann. Alltså, hur ser på planeringen går till? Så när vi i Sverige planerar så pratar om då järnvägen mellan Göteborg och Oslo. Då tittar vi på från Göteborg till Kornsjö. Och där bor ju inte så många i Kornsjö, eller det finns inte någon stor marknad där. Och i Oslo när man planerar, då tittar man från andra hållet, och då kanske man också tittar till Halden eller någonting sånt där. Alltså inte ens på kartorna som man gör så finns liksom Oslo med på den svenska kartan och Göteborg med på den norska kartan. Det här är ju en järnväg mellan Göteborg och Oslo. Det är inte en järnväg mellan Göteborg och Kornsjö och Oslo och Kornsjö så att säga. Jag tror att man måste ha en gemensam planering här också. Man måste lyfta frågan om planeringen till en högre nivå så att säga. Så man måste ju börja med att ha en gemensam planering så man vet vad man vill ha sen. Och sen då kanske också ha en gemensam politisk
agenda för detta naturligtvis. Ja, jag tror man måste på något sätt få till stånd en gemensam planering och en gemensam agenda, och så man har en gemensam uppfattning om vad som ska göras, och inte bara skjuta från varsin sida av gränsen så att säga. Tack. Ja, kära vänner, då har vi hört alla våra talare, och stort tack för era bidrag. Och vi har gått in i den öppna paneldiskussionen där det finns möjlighet att ställa alla frågor som ni vill till vår eminenta panel, och man kan välja om man vill rikta den till någon av panelisterna eller till panelen som helhet. Så ös på med frågor i chatten, så ska jag göra mitt bästa att förmedla dem till vår panel. Men bara för att inleda här kan jag väl ta en fråga här då med den ändå tydliga problematiken som finns här med att vi ser så stora behov, framförallt kopplat här till järnväg i Västsverige, och de få medlen som finns då. Jonas, om du bara vill inleda med att kommentera utifrån det du har hört här idag. Ja, det är ont om pengar helt enkelt. Det är så. Alltså, det är svårt att göra någonting åt, alltså om man då inte råkar vara minister. Det är ont om pengar, och det finns många andra samhällssektorer också som gärna vill ha mera pengar. Och säkert på goda grunder också, det är jag inte expert på, så det vet jag inte. Alltså jag tror att vi kommer att gå in i en planeringsperiod de närmaste åren där vi kommer behöva prioritera väldigt hårt helt enkelt. Alltså, och det handlar om hela landet. Det kommer vara svårt. Och ändå höjde man ju ramen med 20% förra gången, och man har gett uppdrag om att titta på längre period så man får ännu mer pengar, och mer pengar, 20% till. Japp. Och ändå blir det inget. Nej, och det är framförallt underhållet som kostar pengar. Och det beror på liksom att det byggdes väldigt mycket infrastruktur i Sverige för 60 år sedan kan vi säga, runda slängar, mellan i alla fall 40 och 70. Och mycket av det som byggdes då, det håller ungefär 60 år. Alltså man brukar säga att betonggrejer håller i 60 år, och väldigt mycket saker blir nu gamla samtidigt. Och då behöver de liksom underhållas, och de behöver i viss mån också bytas ut. Och det gör att det kostar mycket pengar. Och det är det att, alltså som jag sa förut, att det är också så att det är ganska mycket av det här, kanske särskilt på järnvägssidan, ganska tekniskt komplicerade grejer. Det är grejer och de lever det inte lika länge, och sen när det ska underhållas så kostar det mer också. Och det gör att det behövs mycket pengar till underhåll liksom. Och visserligen så höjde man ramen, men inte så mycket som vi redan för 4 år sedan sa att man behövde till underhållet. Så att det finns liksom, ja, det behövs mycket pengar helt enkelt. Sen är det att så att jag tror att man kommer liksom behöva fundera på hur man transportförsörjer en region på liksom effektivast möjliga sätt. Alltså det är ju det vi alltid gör förstås. Men den frågan kommer att bli ännu viktigare. Alltså det kan hända att jag tänkte på det liksom, när vilka mål vi sätter upp. Alltså det är ett utomordentligt bra och trevligt och visionärt mål att säga att man vill tredubbla tågresandet. Man kan också tänka att vi kanske skulle ha ett mål som är liksom effektivast möjliga transportförsörjning. Hur gör vi detta liksom på samhällsekonomiskt effektivast möjliga sätt? Det kanske inte är en tredubbling. Det kanske det är. Jag ska inte säga att det inte är det, men den tanken liksom, den tror jag att vi kommer behöva tänka ännu mera, både på regional och nationell nivå. Tack. Jag tänker min kära panel här, vi har ju ingen handuppräckningsfunktion i chatten, men ni får gärna räcka upp handen i rutan för jag ser er allihopa. Kan jag få be om en reflektion från dig, Kristina, utifrån den här motsättningen om våra stora behov och hur mycket pengar som verkar behövas och hur vi ska kunna se framåt ifrån det? Nej, men det är klart att det är alltid en fråga om prioriteringar. Det vi har velat visa med den här dagen och det vi försöker visa i det kontinuerliga arbete vi gör är ju att Västsverige har extremt stora behov i förhållande till hur näringslivet satsar här. Och jag tror att vi var väldigt framgångsrika i diskussionen om Västsvenska paketet, för då hette det också att det inte fanns några pengar. Sen var ju en väldigt stor andel av den finansieringen trängselskatter, och det mottogs vi inte med glada tillrop av alla precis. Men nu är bygget igång och jag tror att alla kommer vara nöjda där när banden ska klippas 2026, och jag tror också att de beskeden som kom 2010
kring det här paketet har gett en ytterligare injektion till näringslivet. Och jag tror att det finns möjligheter att hitta kreativa lösningar även den här gången. Sen tror jag att Jonas har rätt i det, att vi måste ju vara väldigt tydliga med transporteffektivitet och prioriteringar. Även om vi skulle hitta nya finansieringsmöjligheter, privat, offentligt, låna upp pengar, lösningar som vi kanske inte är så vana vid, så gäller det också att orka vara transporteffektiv och visa på prioriteringar vi gör. Och jag tycker att Max Falks pedagogiska bild där om hur att vi också måste delta i arbetet att vårda det vi har och vara väldigt kreativa och aktiva där, gör ju det lättare för oss att på marginalen också få fram helt nya medel. Så att det blir svårt, men med tanke på det som pågår i Västsverige så tycker jag ändå att det har visat sig att inget är omöjligt. Tack Kristina. Bo Lennart räckte också upp handen. Sen trillar det in frågor här som vi kan börja nyttja oss av våra medlemmar här också med och lyssnar. Bo Lennart. Ja, jag tror att man måste hitta nya former för att finansiera infrastruktur och organisera också planeringen och genomförandet så att man gör det i paket. Nu pratar man om att man ska lägga de nya stambanorna utanför plan och så vidare. Och det tror jag är bra, och det måste nog organiseras på effektivare sätt och genomföras mycket snabbare och kanske med hjälp av privata krafter också så att säga, åtminstone delvis. Men då tror jag också att man ska titta på de här gränsöverskridande projekten särskilt. Kanske lite lättare att paketera så här, ungefär som Öresundsbron då. Jag brukar säga att fanns det vatten mellan Göteborg och Oslo, då kan man kunna bygga en bro. Ja, det gjorde man ju med Svinesundsbron då så att säga. Och den är avgiftsfinansierad och snart betald dessutom. Då kanske man skulle kunna organisera dem på samma sätt. Det kan ju vara en början i alla fall. Sen kan vi hålla med Jonas om att det är inget självändamål att tredubbla järnvägstrafiken. Men nu har vi liksom fördubblat järnvägstrafiken totalt sett. Och de sämsta banorna kanske behöver då byggas ut. Målet är väl då att förbättra tillgängligheten och miljön i första hand så att säga. Sen ser man ju då att det finns en potential i järnväg och att resa snabbare och öka tillgängligheten. Så att lite grann så är det väl då ägget och hönan, men jag tror att potentialen finns här som Max redovisade på de här svaga länkarna runt Göteborg, att förbättra dem. Också som man kanske inte är lika tydligt på nationell nivå. På nationell nivå så ser vi de här stora projekten, så de starka länkarna som vi vill ha ännu starkare så att säga. Och sen när det gäller underhåll så tror jag det är inte bara en fråga om pengar, det är en fråga om hur man organiserar underhållet också. Det kanske inte sker på effektivast sätt. Det är ju många utredningar som har stångats med detta också, så att jag tror vi behöver tänka annorlunda där faktiskt också, särskilt på järnväg. Då ska vi se här, vi har frågor. Charlotte ställer frågan, det är inte glasklart var gränsen mellan underhåll och investering i järnväg går. Har Jonas några tankar kring det? Nej, så är det. Det är helt sant. Alltså, somligt av det som går under beteckningen underhåll handlar egentligen om standardhöjningar, därför att det har skett ökade krav och ökade standard. Alltså att man har höjt vissa tekniska standarder som faktiskt ger en ytterligare tjänst, en ytterligare service liksom jämfört med vad det är. Och vissa reinvesteringar som görs särskilt på järnvägssidan innebär också en ökad, alltså en bättre funktion hos järnvägen. Det är faktiskt inte helt glasklart egentligen liksom vad det är som ska bokföras som underhåll och investering, för det är ju liksom en sån här statsfinansiell teknisk fråga liksom vad som kallas för olika saker. Men det är sant att mycket av det som nu står som underhåll, det kommer att innebära en förbättring för resenärerna. Så i den meningen så är det ju en investering, alltså det är inte bokförs som en investering. Det är också så att den höjning av planramen som skedde i förra åtgärdsplaneringen, den har lett till väsentliga minskningar av hastighetsnedsättningar. Det vill säga att det går att numera köra fortare på stora delar av järnvägsnätet jämfört med vad det var för 5 år sedan eller så. Och det uppfattas ju också förstås av resenärerna som en förbättring, fast det i våran terminologi är liksom ett undanröjande av eftersatt underhåll. Så det låter inte lika kul kanske, men det är klart att det är en förbättring där. Tack. Nationella och regionala nyttor och behov. Vi använder oss av de här orden, men alla nyttor uppstår ju
liksom lokalt någonstans. Det är ju, och när man pratar om nationella och regionala behov och nyttor och hur man ska vikta och värdera dem, det har vi också frågor kring här. Kopplat till sträckan Göteborg-Alingsås är det som lyfts i frågan, men jag tänker att den är ju för i stort sett alla sträckor vi pratar om, där man ska hitta de nationella argumenten, men varför behöver man göra det? Det är liksom, vad är regionala och nationella nyttor och hur kan man se på det? Det tänker jag kan vara en fråga som fler kan fundera kring i panelen. Jag vet inte, Kristina, är du sugen på att ta en första? Nej, men absolut. Och min inledning och tror jag Max Falks redogörelse om växtverk visar ju också att vi har en massa arbetsplatser som befinner sig på en global marknad. Och man råkar bo i Alingsås och jobbar i Göteborg, och så kanske då det uppfattas som ett lokalt eller regional nytta när den personen rör sig till Göteborg. Men arbetar man på en global arbetsplats så kan det ju lika gärna vara en nationell eller en internationell nytta som sker. Så jag tror att det är farligt att vara för rigid i det här synsättet, att vi behöver regionala investeringar för att stärka vår internationella konkurrenskraft, brukar jag säga. Och det är jättebra om man har en diskussion om nationella nyttor. Men många gånger är ju det lite oklart om den nationella nyttan så att säga spelar mot det globala perspektivet. Vi hör ju här Bo Lennart säga att vi har ingen tradition av att ens jobba mellan Sverige och Norge. Och om den också spelar mot regionala nyttor. Så att vi är ju väldigt måna i Västsverige om att kunna spela in förstärkningsalternativet som ni såg här, för att visa på att vi regionalt kan öka kollektivtrafikresorna från 7 miljoner till 19 miljoner resor. Och då blir ju då det som kanske på ytan uppfattas som en regional nytta blir ju absolut en nationell nytta och ett nationellt intresse att kunna öka kollektivtrafikresorna med 10 miljoner resor om året då. Med ett ganska, skulle jag säga, blygsamt tillskott av medel då. Så att det här med regionala, nationella och möjligen internationella nyttor kan ju spela oss ett spratt ibland. Men jag förstår att vi måste ändå hålla oss till dem, och nu när vi ska diskutera höghastighetsbanor lite tydligare så gäller det ju att vi kan visa på att den här typen av förstärkningsalternativ och satsningar på att stanna på något fler platser genom Sverige, att det har inte bara regional nytta utan kanske också en nationell och internationell nytta. Du nickar, Jonas. Stämmer det med era resonemang? Ja. Alltså, jag ska verkligen understryka att det är inte så att Trafikverket, bara för att vi är en statlig myndighet, bara bryr sig om liksom nationella nyttor. Utan, alltså, och jag ser att Kristina, det här är självklart för dig, men ändå, det är värt att säga ändå. Alltså, vi vet om, och det är så, att de allra mesta nyttor som infrastruktur i största allmänhet avkastar är ofta lokala eller regionala. Sen finns det nationella nyttor på toppen av detta, men väldigt mycket är lokalt och regionalt. Utan ansvarsfördelningen är helt enkelt bara att Trafikverket tar hand om statlig infrastruktur. Alltså statliga vägar, statliga järnvägar. Men och statliga vägar så är det uppenbart så att den allra mesta av trafiken även på en statlig väg är lokal trafik. Men vi gillar den ändå. Liksom, både den och järnvägstrafiken förstås. Så att liksom, det är verkligen så att det här är bara att vi har en viss ansvarsfördelning mellan statlig och regional nivå av olika typ och kommunal nivå av olika typer av infrastruktur. Det är mer en sorts, liksom, någonstans måste man dra gränsen, liksom, för det är lite opraktiskt om det ska vara en planeringsmyndighet som sköter både parkeringsplatser i Mölndal och Norrbotniabanan. Det vore ganska kul, men nu är det inte så vi har det. Liksom. Så det är verkligen så att även de lokala och regionala nyttorna väger lika tungt och kanske ibland ännu tyngre till och med än de nationella övergripande nyttorna när Trafikverket sedan försöker prioritera mellan olika önskemål och idéer och behov. Bra, tack. Då har det faktiskt trillat in ganska många frågor så vi ska se hur många vi hinner med. Men jag tänkte absolut att vi ska hinna med. Det finns en fråga här som säger: hur står investeringar i trafiksektorn i relation med landets ekonomiska utveckling och vad kan man dra för slutsatser av det? Och jag tänker att det kopplar till flera frågor vi har i chatten också om växtverken. Vi har den här växtverken och vi är på väg i en positiv riktning och samtidigt har vi corona och det finns faktiskt ingen fråga om det här. Men när vi ser den ekonomiska utvecklingen just nu, ändrade resbeteenden och samtidigt har vi den här goda
liksom botten i vår utveckling, i var Västsverige står. Och Sveriges ekonomi. Liksom. Den här kopplingen då till infrastrukturinvesteringars roll. Skulle ni kunna hjälpas åt i panelen och reflektera lite kring det? Kristina? Nej, men det ligger väl kanske nära till hands att tänka att nu när vi har haft corona och oj, så jobbigt det har varit och vi har kanske en sämre ekonomi, då kanske vi ska investera mindre. Men jag har lärt mig på Handelshögskolan i Göteborg att man kanske ibland måste tänka tvärtom också. Att om man ser en oro i horisonten eller är mitt uppe i en kris, så är det bättre att investera sig ur krisen. Och då kan man ju såklart säga, ja, men vi har ju mindre pengar. Ja, men om vi förr eller senare ändå måste göra den här typen av investeringar, så kanske det är billigare att göra det nu. Och dels undvika en depression och dels göra en investering som ändå måste göras. Och så om den görs nu i förhållande om den görs om 10 eller 15 år, så blir det antagligen samhällsekonomiskt totalt sett billigare för samhället. Så det som är viktigt är ju att vi orkar och tidigare lägga beslut och investeringar som Max Falk var inne på. Och också att vi orkar och argumentera för att det ska spela mot de förändrade resmönster eller de förändrade beteenden på arbetsmarknaden som medborgarna kanske har. Vi ser ju att vi kommer få det jättetufft såklart att fortsätta att bygga ut kollektivtrafiken i samma takt som vi hade tänkt, med tanke på att så mycket färre reser precis i år. Och det kan ju också hända att den här utvecklingen har lett till att fler varaktigt jobbar hemifrån. Och att det sker liksom en justering mot något mindre tryck mot Göteborg. Men på totalen, med tanke på att mer människor antagligen flyttar in och att Göteborg och Västsverige växer befolkningsmässigt, så är det viktigt att orka och ha ett offensivt förhållningssätt trots pandemin, eller kanske på grund av snarare. Tack, Bo Lennart. Ja, jag håller med Kristina om det mesta där. Jag ska bara säga att vi har tittat lite på utvecklingen på KTH under coronan här, och då kan man konstatera att det totala resandet har gått tillbaka till 2008 års nivå. Det har minskat med 10% under det här året då, om man gör liksom en prognos för det. Flygtrafiken har gått tillbaka till 1978 års nivå och tågtrafiken har gått tillbaka till 2008 års nivå, kanske kollektivtrafiken något liknande. Så vi har ju en stor minskning av kollektivtrafiken, men åtminstone tågtrafiken och den regionala kollektivtrafiken är ju på väg tillbaka igen. Men kanske det innebär att vi får ett minskat tryck under högtrafik, och det är i så fall positivt, för det är då vi har kapacitetsproblem. Så jag tror man ska ta tillvara det här. Jag tycker inte det är negativt att resandet minskar. Det är liksom inget självändamål i resa. Att vi till och med kan hålla ett sånt här seminarium nu och sitta hemma. Det är väl ändå positivt, tycker jag. Även om man naturligtvis vill träffas igen, och jag tror att resan kommer att komma igång i viss utsträckning. Men lite av det här beteendet tror jag vi kan ta med oss in i framtiden. Och det är nog bara bra om vi flyger lite mindre i ett medelsiktigt perspektiv, för det kommer ta tid att ställa om flyget till mer miljövänliga bränslen eller elflyg. Men den järnväg vi har, den kan vi utnyttja mera, och det går ju redan idag att åka tåg mellan Stockholm och Göteborg, så det är liksom inget jätteproblem, tycker jag, att ändra beteende där, och det är många som gör det redan idag. Sen då så gäller det väl investera i rätt saker nu då för framtiden, för att klimatkrisen är ju långsiktig, den tar inte slut 2050 ens, för vi har ont om resurser på jordklotet. Men coronan går över, och då tror jag man kan kombinera det här på ett bra sätt, så är det bra. Tack så mycket, och där har vi dragit över 1 minut på det här seminariet, men jag tänkte bara ändå kolla, Jonas, om du hade något ytterligare du ville komplettera i den här frågan. Ja, alltså, jag kan säga att sett över en längre tidsperiod så investerar vi numera mindre i fysisk infrastruktur som andel av BNP än vad vi gjorde för 30 eller 50 eller 70 år sedan. Vilket inte är så konstigt å andra sidan, därför att ju mer infrastruktur man har, desto mindre lönar det sig faktiskt för marginalen att lägga till fler och fler länkar. När man bygger den första järnvägen Stockholm-Göteborg på 1800-talet, då är den enormt nyttig. Liksom. Varje ytterligare stump man bygger är ändå lite mindre bra. Och dessutom så är vi betydligt rikare. Men däremot så investerar vi totalt sett i den offentliga sektorn. Alltså man räknar in även mobiltelefon och VA-system och digital infrastruktur och sånt där.
så investerar vi en hög andel av BNP, men det går inte lika stor andel går inte till den fysiska infrastrukturen längre. Och jag tror nog kanske egentligen att det kan vara motiverat, ärligt talat, även om jag älskar vägar och järnvägar. Och Max, du har inte fått komma in här på ett tag, om du har någon reflektion innan vi avrundar. Jag tyckte Jonas kommentar där att den första investeringen på Västra stambanan var väldigt värdefull. Och om vi då tittar på det som Västsverige kanske kan ha allra störst nytta och då förhoppningsvis landet, så är Göteborg, Borås, Jönköping en sträcka som kan ge fantastisk utveckling, och det vore synd om inte kunde manna upp för att nå dit. Tack så jättemycket och tack för alla era bidrag. Tack för alla bidrag i frågechatten här också. Jag är ledsen att vi inte hann med alla, men jag är ändå glad att ni också var aktiva och ställde de här frågorna, och alla har fått se allas frågor i alla fall och kan fundera på dem, och vi kan fortsätta ha en diskussion även utanför det här seminariet såklart på olika sätt. Så stort tack för idag alla som har deltagit på olika sätt, och tack Revest för att ni organiserade detta. Tackar. Hej svejs. Tack. Och hej. Hej. Tack, hej då.